Då säger vi att nu funkar den. Ja, okej. Okay. Välkomna allihopa. Hoppas jag att någon sänker här, för annars känns det väldigt. Välkomna till LTH. Mitt namn är Annika Mårtensson och jag är prorektor på LTH. Och det är därför jag står här och välkomnar er idag. Det är inte jag som ska hålla den här föreläsningen. Det är trevligt att se så många här. Vi har nu de senaste veckorna också tagit emot de andra nya studenterna och de gamla studenterna som vi har haft här tidigare. Men de senaste veckorna har vi tagit emot nästan 2000 nya studenter på LTH, och jag är säker på att ni såg en del av de nya här utanför när ni kom. De är i full gång med sin introduktion nu, så det är liv i luckan både här på LTH, och jag vet också att vi ser nya studenter på i hela Lund. En sak som vi tycker är väldigt viktigt här på LTH är ju just utbildning. Det är liksom en av våra viktigaste bitar av det vi gör på universitetet, är ju undervisning och utbildning av studenterna. Och vi jobbar mycket för att utveckla programutbud, programinnehåll, pedagogik och den typen av frågor. Men för att vi ska ha bra program så måste vi också ha högkvalitativ forskning. Och det måste vi då också satsa på. Och en sak som vi tycker är väldigt viktigt då för våra forskare, och som man arbetar en hel del med, det är den infrastruktur som krävs. Vi måste ha de här föreläsningssalarna. Vi måste också ha mycket experimentell utrustning så vi kan jobba för att lära oss mer om material och fenomen i alla skalor egentligen. Och vi har precis då, eller vi har nu fått max 4, det har vi inte fått riktigt, men det finns i alla fall. Och ESS som är på G. Det är inte LTH, och det är inte heller Lunds universitet, inte ESS. Men det är någonting som våra forskare kommer att göra stor nytta av och som kommer att attrahera många internationella forskare hit. Men med det sagt så återigen välkomna. Nu ska vi få höra Anne Huyé, professor i atomfysik. En av, skulle jag vilja säga, LTHs främsta forskare. Och hon kommer till att prata kring sin forskning som handlar mycket om laserteknik och snabba ljuspulser och hur man klarar av att fånga de här fenomenen. Anne Huyé är ursprungligen och från Frankrike och har sin doktorsexamen här. Men vi är mycket glada att hon sen har valt att komma till oss och arbeta. Hon har erhållit många ERC-grants, som det heter, det vill säga medel från Europeiska forskningsrådet. Hon har varit ledamot och ordförande i Nobelkommittén för fysik. Jag är säker på att ni någon gång har sett henne på TV där i de sammanhangen. Och hon erhöll 2011 ett pris för L'Oréal UNESCO for Women in Science Award för sin forskning. Jag ser fram emot den här föreläsningen av Anne. Så välkommen fram, Anne. Ja, tack så mycket. Först problem. Okej, tack för en trevlig inledning. Så jag tänker försöka att prata lite grann om min forskning, men egentligen för att illustrera väldigt breda fysikkoncept. Så jag ska prata om fysik. Både jag ska prata om ljus och atomer och elektroner. Så titeln är ultrakorta laserblixtar för att fånga elektrons rörelse. Så låt mig börja med vad betyder fånga rörelse. När började man att försöka att fånga en rörelse, att göra en film helt enkelt? Och det här började 1800-talet, och jag tror den första som kunde verkligen fånga en rörelse var Edward Muybridge, en engelsman. Och då var det en fråga, när en häst galopperar, kommer alla hovar att lyfta från marken samtidigt? Eller finns det alltid en hov som är på marken? Frågetecken. Ingen visste. För att svara, han hade den idé att då fanns
kameror. Men vad han gjorde då det är att bygga en mekanisk slutare som ni ser här på bilden. Som begränsar exponeringstid för den kamera. Och han ställde en rad av sådana kameror med olika tid för de här öppningstid. Och kunde fånga rörelse på en häst. Ni kan se och svaret var visst. Hästarna lyfta upp alla hovar samtidigt som ni kan se här. Om ni inte gör det, ni får en väldigt suddig bild som ni ser här. Jag hoppar över några år. Och den som verkligen mycket framgång i det här rörelse, fånga en rörelse var Edgerton 1957 som var uppfinnare av en blixt, så kamerablixt. Och med hjälp av blixt kan man också begränsa tiden och mycket mer. Nu en mekanisk, nu är vi i den, jag tror det är till och med mikrosekund, det är lite fel här. Så man kan begränsa tiden för exponering med hjälp av en kort blixt, alltså en kort ljuspuls. Och här har ni fantastiska bilder som Edgerton tog. Ni kan finna det här på Wikipedia. Jag tycker det är jättesnyggt. Det är nästan, det är inte bara vetenskap men även konst, de här bilderna. Så ni har till exempel till vänster, det är det är mjölk som ramlar på en glasyta och man kan se den droppen och sen vad händer när mjölken kommer på ytan. Och ni har den motsvarande filmen där. Så det här är det exempel i vardagslivet. Det jag kommer att prata om det är att fånga en rörelse i den mikrokosmosen. Och låt oss gå till atom och molekyler. Här har ni två bilder, bild av en molekyl. Och det är mycket rörelse i mikrokosmosen. Allt rör sig. Och ju mindre partikel är, desto snabbare de rör sig. Och när ni har en molekyl med många atomer, de rör sig hela tiden. Det är det som är naturen. Och rörelse på atom i en molekyl, det är storleksordningen femtosekund tidskala. Jag kommer att förklara vad det är. Och sen till höger här, ni har en bild på en atom med en kärna som ni har här med neutroner och protoner. Och sen ni har kring kärna elektron som snurrar kring kärna. Och igen, rörelse är mycket snabb. Elektrons rörelse är mycket snabbt. Storleksordningen, attosekund. Så låt mig förklara vad det här är. En femtosekund är 10 på minus 15 sekund. Och man kan skriva det på det sättet 0,1401. Så det här är en femtosekund. Femto-atto, det är faktiskt kommer från danska. Jag tror det är atten och femten, någonting sånt på danska. Så de här kommer från vårt språk. Och attosekund, det är 10 på minus 18 sekund. Så det är 0,1701. Det är extremt korta tider. Så för att fånga atomens rörelse, samma idé som Muybridge eller Edgerton, man måste titta på de här molekylerna eller atomen med korta ljuspulser. Så för att fånga atomens rörelse, man behöver 15 sekund ljuspulser. För att fånga elektrons rörelse som är även snabbare, då måste man ha attosekund ljuspulser. Så väldigt, väldigt korta ljuspulser. Så att fånga atomers rörelse i en molekyl, det har gjorts och det görs. Det är en forskning
gren inom kemi som heter femtokemi. Det finns en grupp på Lunds universitet, kemicentrum, som gör det här. Och det faktiskt ledde till en Nobelpris i kemi 1999 och till Ahmed Zivar. Den gren som studerar elektroner i atomer, det heter atomfysik. Och det är liksom min forskningsområde sedan 30 år tillbaka. Så nu kommer jag till den disposition av den här föreläsningen. Först jag ska prata lite grann om lasrar. Jag tycker det är bra att ni kanske lär. Ni kommer att lära er lite grann om min forskning, men det är bra att ni lär er också någonting som är kanske mer användbart för vardagslivet. Och det är hur en laser fungerar. Och sen hur man gör laserpulser. Sen ska jag prata om attosekundpulser, hur man gör de här väldigt korta ljuspuls. Och sen i slutet på föreläsningen kommer jag illustrera med en exempel den här hur man fångar och vilket typ av rörelse kan man fånga elektronsrörelse med hjälp av de här väldigt korta pulser. Så jag börjar med en liten ultrasnabb kurs om laserfysik. Hur fungerar en laser? Och laser, ja, ni vet kanske vad det står för. Det betyder light amplification by stimulated emission of radiation. Grunder för laser lades faktiskt av Albert Einstein redan 1916. Och den första laser demonstrerades av Meinmann 1960. Och som ni vet finns lasrar lite överallt i vardagslivet. Så det har blivit verkligen en väldigt användbar sak. Så hur fungerar en laser? Först jag går lite grann till grunderna som jag sa, lades av Einstein. Och Einstein förstod hur ljus växelverka med materia. Så ljus växelverkar med atomer. Och det som visas här, det är den här växelverkan mellan ljus och atomer. Och det ni har här, det är, ni vet att ni har en atom med elektron. Och elektroner befinner sig på vissa energinivåer. Det är inte vilken energi som helst, det är bara vissa energinivåer. Och så här är två energinivå i en atom. Och när en elektron här, så det här är en liten elektron. Så när man har en exciterad elektron. Elektron kan ramla till lägre nivå. Och när den gör det, den emitteras ljus. Okay? Den här fenomenet här heter spontan emission. Och det är den process som är bakom nästan allt ljus som finns här omkring, som finns på jorden, solens ljus, är på grund av spontan emission. I solen har man exciterade atomer som deexciteras och skickar ut ljus. Ljuset från de här lamporna, från projektor, är på grund av spontan emission. Så det är verkligen ett extremt vanligt fenomen som är ursprung för allt ljus som vi har omkring oss. Sen har vi absorption här. Det är fel faktiskt. Elektron ska vara där nere. Jag ber om ursäkt här. Jag gjorde om mina bilder så att det skulle vara snyggare för er. Och sen blev det lite fel. Men absorption är precis tvärtom. Man har en elektron som är där nere. Och atomen kan absorbera ljus och då är elektron exciterat. Så det slutar här. Så det här är absorption. Absorption av ljus. Det är sånt man gör med solen som kommer på någonting här. Och den här blir varmare. Det är absorption av ljus. Tredje, det är kanske det som är intressant för laser. Kallas för stimulerad emission. Då har vi precis som det här. Igen, det här är lite fel. En atom som är exciterad, så elektron befinner sig på den
högre tillståndet här. Men kommer ljuset här och ljus kommer att stimulera den här emissionen så att det är mer ljus som skickas ut. Förstår skillnaden mellan spontan emission och stimulerad emission. Spontan emission, atomer genererar ljus av sig själv, exciterat, skickar ut ljus. Stimulerad emission, det är någonting som drivs av externt ljus. Kommer ljus på atom, mer ljus kommer från atomen. Så det här är stimulerad emission. Och om man tittar, jämföra spontan emission och stimulerad emission. Det här, det som finns här, det är atomer som deexciteras och emitterar ljus. Och när man har en ensembleatom som deexciteras på grund av spontan emission, ljus går i alla riktningar och när som helst. Det kallas för inkoherent ljus. Så det ljuset från den här projektor, den går i alla riktningar och när som helst. Däremot, ljuset på grund av stimulerad emission, den drivs av ljuset som kommer in här. Ljuset emitteras i samma riktning, så det finns en viss riktning. Det här är en laser, ni ser att det är en riktning. Det är inte överallt, det är en riktning. Och den drivs av det här, den stimuleras. Alla sådana små atom kommer att emitteras ljus samtidigt. Det betyder att alla små vågor, ni vet kanske ljus är en våg. Alla små vågor kommer att svänga samtidigt i fas. Det heter koherent emission. Så alla vågor läggs ihop så att man har en stark ljusemission. Som ni vet, det är en egenskap av laserljus, den är väldigt stark. Ni förstår lite grann? Och det här är laserljus. Det här är allt annat ljus. Från solen, från LED, från allt möjligt. Okej, jag kommer till hur funkar en laser. Det här är verkligen princip för en laser. Väldigt allmän. Alla lasrar ni kanske har sett på sjukhuset, i en CD-spelare, de baseras på samma princip. De är ganska olika, men det är samma fysikalisk princip. Man har ett kallas för lasermedium. Det är våra atomer som pumpas. De måste exciteras. Det här medium befinner sig i en, det heter kavitet, så två speglar. Så att ljuset går igenom medium, förstärks, reflekteras tillbaka, förstärks igen, förstärks igen, förstärks igen. Och sen man har vanligtvis en liten läcka här. Spegel släpps igenom lite ljus så att man har en laserstråle som går igenom, till exempel som min laser pekar i här. Det finns två speglar här, en släpper lite ljus. Och inuti man har den här fenomenet, medium som exciteras och sen den här ljusförstärkningen i mediet. Så än så länge det är allmän laserprincip. Så nu kommer frågan, hur gör man en pulsad laser? Det här är en kontinuerlig laser. Den skickar ljus hela tiden, det skickar en våg. Men sen ibland kan man göra så att man skickar väldigt korta ljuspulser. Man koncentrerar energi i en väldigt kort tid. Så hur gör man det här? Så för att förklara det här ska jag göra en liten analogi med musik. Så det här är en annan bild av den här. Så nu gör jag lite optik. Det är en bild av den här kavitet med två speglar. Så vad är det som kan finnas mellan de två speglar? Vilken typ av ljus kan finnas där? Det är väldigt likt det man har i en gitarrsträng. Eller ljudet i en flöjt. Det är bara vissa vågor som är möjliga. Vissa
Man pratar om övertoner. Till exempel, om ni tänker på att det här är en gitarrsträng. Den kan svänga så. Eller så. Eller så. Är ni med i det här? Ja. Så det är olika möjliga toner i detta fall. När man pratar om laservågor. Man pratar om lasermoder heter det. Så det finns olika sätt för ljus att oscillera, att svänga i den här kavitet. Så tänk på musik och ni fattar det här. Man kan representera de här olika lasermoder så här. Så det är liksom intensitet på de olika lasermoder som funktion av frekvens. Så när man har musik här, det är olika toner när det är ljus. Det är till exempel man pratar om färger. Eller frekvenser. Så man kan ha olika frekvenser här. Så nu kommer idén bakom ljuspulser. Så det som representerar här, det är en sån lasermoder som finns i den här kavitet. Och sen det är en till lasermoder, lite annan frekvens. Och en till lasermod. Antar, så det är en våg som representerar häst som funktion av tid. Så antar att okej, i en viss tid alla dessa vågor svänger ihop. Det heter de är i fas. De svänger ihop. Okej. Och sen vid en annan tid här igen är de ihop. Men i mitten här, kom ihåg, de har lite olika frekvens. Det är svårt att se på den bilden, men de har lite olika frekvens. Så mitt emellan här, de är inte ihop. Så när vi gör en summa av alla dessa vågor, vi kan göra det i huvudet. När de svänger tillsammans, då får vi en maximum här. Men här, där de svänger rulle om bulle, då får man minimum, nästan ingenting. Och sen igen, de är ihop. Och sen ingenting. Det heter interferens. Och det är verkligen allmän fenomen i hela fysik. Här är det konstruktiva interferens. Här är destruktiva interferens. På det sättet samlar man ljus i korta tidsintervaller. Och det är hur funkar sådana laserpulser. Den här tekniken heter modlåsning. Det betyder att man låser de här moderna samtidigt i en viss tid. Så det här är idén bakom laserpulser. Finns det laserpulser i vardagslivet? Ja, jättemycket. Lasrar som används till exempel för att hjälpa till med ögonsjukdomar, för att köra en bit av korné här. Det är ljuspulser därför att de är starka. Lasrar som används för materialbearbetning. Det är också pulsade lasrar. Så det är väldigt, väldigt vanligt. Kanske ni tänker på lasrar som en kontinuerlig våg. Men väldigt ofta, de lasrar som finns till exempel på sjukhuset, de är nästan hela tiden såna pulsade. Man ser inte det. Det är väldigt, väldigt ofta. Så man ser inte skillnad med ögat, men de är pulsade. Det gör dem starka. Därför att man koncentrerar energi i en väldigt kort tid. Har vi sådana femtosekundlasrar här i Lund? Ja, det har vi. Vi har kemicentrum, vi har på fysik. Och fysik finns väldigt starka femtosekundlaser i källaren på fysiska institutioner. Det heter Lunds lasercentrum eller högeffektlaserlaboratoriet. Det här är de männen som startade högeffektlaserlaboratoriet för 25 år sedan. Hur ser det ut? Jag bara visar en bild här så att ni får en liten idé på vad är det vi pratar om. Det här är faktiskt laser. Det är en liten kristall som är lasermedium. Som vi ser här, det är lite optik. Jag vill bara ge en liten bild hur det kan se ut. Så nu går jag till lite mer mot min forskning. Även kortare ljuspulser, attosekund ljuspulser. Hur skapar man sådana väldigt, väldigt korta
ljuspulser. Man utsätter atomer, finns här, till en ganska stark femtosekund laserpuls. Så med hjälp av en lens här, en lins, man koncentrerar ljus här i ett medium av atomer. Det är en gas och det är en bild hur det ser ut i verkligheten. Man har ett litet rör med gas inuti. Man fokuserar laser här och man tittar här genom. Så man, när man gör det, då skapar man övertoner av ljus. Så det är överton av ljus, väldigt likt överton av ljud. Så vad en överton, det är så en multipel, om laser har en viss frekvens nu, då skapar man ljus med en frekvens lika med ett integer gånger den ursprungliga frekvens. Det är en överton. Och här är en hur signalen kan se ut. Det är olika överton av ljuset här. Så det är intensitet på de här övertonen som funktion av frekvensen. Som jag sa, det är väldigt likt musik. Nu visar jag inte en gitarr med en fiol. Och som ni vet, en fiol är en instrument som faktiskt har förmågan att när man gör en ton, då skapas inte en ren ton, men en ton och många övertoner. Och det är det som gör klanget på det här instrumentet. Och det här är faktiskt en bild på vilka övertoner en fiol har. Det är liksom A som är tonen. Och man har, det är en student av mig som har gjort det här mätning och man tittar på vilka övertoner finns samtidigt och det finns jättemånga. Och ni kan jämföra, det är väldigt likt fenomen, det heter icke-linjär fenomen. Man har en situation där man skapar väldigt många sådana övertoner. Det är inte alla instrument som gör på det sättet. Fiol är väldigt speciellt i den meningen att det är många överton. Om man tar en flöjt istället, man har mycket, mycket mer ren ton. Okej, så nu har vi sådana överton. Låt oss kolla på var ligger de här övertonerna. Här är en bild av det elektromagnetiska spektret från radiovågor här till röntgen. Det är samma sak, det här ljus i en ganska bred mening. Radiovågor är ljus och röntgenstrålning också. Vanligtvis man brukar när man pratar om ljus tänka på den synliga delen som är egentligen en väldigt liten del av det hela elektromagnetiska spektret. Så när man börjar här från synligt till exempel och sen man gör övertoner med ganska många övertoner, en är väldigt stort tal, då hamnar man, ni har frekvensskala här, man hamnar liksom i ultraviolett och egentligen i ett område som heter XUV, betyder extrem ultraviolett. Det är inte riktigt röntgen, men lite mer än ultraviolett. Så med det här fenomen, höga överton, hamnar man där. Okej, så man har dessa övertoner. Låt oss titta på dem. Och jag visar en bild som är väldigt lik det jag har visat förut för att förklara hur man skapar korta laserpuls. Det här är en viss överton och en till överton, en till överton. De har inte riktigt samma frekvens. Men kanske är de samtidigt i en viss tidpunkt. Och om jag lägger ihop de här vågorna, då får jag konstruktiva interferens och sen destruktiva interferens och igen konstruktiva interferens. Jag samlar ljus i väldigt korta tidsintervaller och det är det som finns här
Och då har vi på det sättet extremt korta ljuspulser i det attosekundsområdet. Det är samma fysikaliska idé, interferens av dessa höga överton ger upphov till de här väldigt korta ljuspulser som befinner sig, som jag precis visat här, i den extrem ultravioletta delen av det elektromagnetiska spektret. Så frågan, är det sant att de kommer samtidigt allihopa i en viss tidpunkt? Så för att förstå detta gör man lite atomfysik. Så nu jag har gjort mycket optik med er nu, pratat om ljus jättemycket. Nu vill jag prata lite grann om atomer. Och jag visar en liten bild här. Det här är hur man fattar den här fenomenen av attosekundpulsgenerering på en liten fundamental nivå. Så låt mig förklara vad detta är. Först har ni en potentialgrupp här. Så här. Så normalt det ser ut så här och det representerar potentialen som bunder en elektron i en atom. Det är en väldigt, väldigt stark kraft som gör att elektroner är bundna. Och det är bra, annars vi skulle inte finnas här. Det är en väldigt stark kraft här. Så vi har en potential och sen elektron finns i botten av den potentialen. Nu har jag ritat den här lite konstigt. Därför att nu är den atomen utsatt till en laser som är också väldigt stark. Och laser kommer att böja den här potentialen. Är ni med? Så det är därför att man har en liten grej här. Det är på grund av laser. Och nu, man har inte en oändlig väg så här. Den är böjd. Om det skulle vara klassisk mekanik, då har man elektroner som rör sig här. Ja, det finns en väg på den sidan och här finns en lite mindre väg, men den är fast, den kan inte gå ut. Men nu är vi i den kvantmekanik heter det, som beskriver atomer på den nivå. Det finns någonting som heter tunnelionisation, så det finns en liten chans att elektron faktiskt går igenom vägen, väldigt konstigt, eller hur? Den kan gå igenom vägen och gå ut. Då är den i ett ganska starkt laserfält. Den dras ditåt. Sen laserfält, det är en våg. Den byter tecken så den dras tillbaka. Och sen kan den ramla tillbaka. Och samtidigt emittera ljus. Så kanske ni tycker det här är väldigt abstrakt. Så jag ska försöka illustrera det här på ett litet annat sätt. Och det heter en elektrons äventyr i ett laserfält. Så ni har en elektron här som snurrar kring en kärna. Och sen på sidan om ett laser. Och det är en stark laser. Den svänger upp och ner. Och här är ett annat sätt att se det. Nu har vi en elektron som är fångat i den här potentiella gruppen. Och den ser på sidan om, det är rush och dalbana. Så det finns det finns folk som har kul. Och det går upp och ner och elektron vill ut. Så vad gör elektronen? Den bygger en tunnel. För att gå ur fängelsen. Och ni ser varför jag blev fysiker och inte, jag kan inte rita. Men, så den går ut ur fängelsen för att ha kul i den här Rorschachdalsbanan. Nu är den fri. Och den åker upp och ner. Är väldigt stor. I den här Rorschachbana, den accelereras och decelereras och den åker upp och ner. Tyvärr, det är en story som slutar dåligt. Elektroner,
ja, den hamnar tillbaka i fängelse, den ramlar i fängelse, och när den ramlar, den befriar sin energi. Den säger A, och det är ljus som går ut. Så det var slut på det här lilla äventyret. Försöka illustrera lite grann på, och det är faktiskt allt jag pratar om här är ganska likt det som händer i verkligheten hos en atom utsatt till ett starkt laserfält. Hur kan det se ut i verkligheten? Det är en bild på vår forskningslaboratoriet där vi har en, det här är ett laser, vi ser inte så mycket, den är i lådorna. Och sen precis bredvid finns lite vakuumutrustning. Det vill ni se här, det är vakuumutrustning. Man pumpar ut luft. Och man gör det därför att det här ljuset som är, som jag sa, i det extrem ultraviolett område går inte igenom luften, absorberas i luft. Så för att kunna se den och jobba med det måste jobba i vakuum. Och det är det man gör med hjälp av de här ganska stora kammare. Om ni vill se lite mer, det finns en väldigt fin film på RTH hemsida för atomfysik. Jag kommer till slutet av det här föredraget och vill illustrera en sån ultrasnabb elektronrörelse som man har kunnat fånga med de här extremt korta attosekundpulser. Så det man har tittat här är fotoionisation. Så det är inte tunnelionisation som jag pratat om tidigare. Det är fotoionisation där man ioniserar en elektron med hjälp av vanligtvis ultraviolett eller röntgenstrålning. Och det är ingenting annat än det fotoelektriska effektet som beskrev av Einstein 1905. Så man ioniserar en elektron på grund av absorption av ljus, och då har man en fri elektron här, och det är det man tittar på här. Så igen, det här är inte klassiska partiklar, det är inte små kulor som går ut. Vi är i den kvantmekaniska världen. Så egentligen den elektron, det är en våg. Det är inte ljus, men det är en partikel. Men det är även en våg. Och det gör att elektron ioniseras. Och det är en våg som emitteras. Vad betyder det? Det finns liten sannolikhet att elektron befinner sig här. Men också där. Okay? Och det är det vi observerar här. Representerar. Var elektron far. Finns en viss sannolikhet att elektron finns här eller där. Är ni med vad det här betyder? Så det är sannolikhet att elektron ioniseras. Ditåt eller ditåt eller ditåt. Och det är mest det hållet. Okej, okay, så nu ska vi störa lite grann den processen. Och göra detta. Med dessutom ett litet laserfält, en liten laser som kommer att göra att elektroner här svängas, alltså i upp och ner i laserfält. Så om man gör en liten analogi, så tänker jag att vi har en våg, och sen man stör lite vågen så att den åker upp och ner. Så nu ska jag visa den här filmen. Så det är det ni ser här. Vi kallar det här för quantum stroboskop. Det funkar precis som en stroboskop. Så som sagt, vi stör lite den här processen med hjälp av en laser som gör att den elektronen svänger upp och ner i laserfält. Det är precis som man har någonting som svänger i en liten våg upp och ner. Och det vi ser här, det är den här vågen kommer att göra så i det här laserfältet. Och på det sättet observerar vi elektronrörelse.
Är ni med lite grann vad vi gör? Det här är lite svårt, men och som sagt, det är verkligen en film som togs med hjälp av de här ultrakorta ljuspulser. Man tittar på den här rörelsen och sen man fångar rörelsen med hjälp av de väldigt korta puls. Och man ser att en elektron, igen, som inte ser ut som en kula men som en våg, åker upp och ner på grund av växelverkan med laserfält. Så jag kommer till slutet av det här föredraget. Jag försöker att förklara till er lite grann vad är principen för en laser. Och sen dessutom principen för en pulsad laser. Jag hoppas ni tar detta med er. Och som sagt, det är mycket dessa lasrar, både kontinuerliga och pulsade, finns överallt i vårt samhälle. De är bakom internet och ja, massa andra saker. Sen har jag försökt att förklara till er hur genereras de här väldigt korta attosekundpulser. Jag använder lite optik, lite interferens och den här lite atomfysik också. Och slutligen har jag försökt att illustrera vad vi försöker göra med vår forskning. Och jag vill tacka här. Kanske jag visar en bild på min forskargrupp som är ganska stor. Och jag vill tacka speciellt mina seniorsamarbetare Johan Moritzson, Per Jonsson, som har varit väldigt mycket bakom den här kvantstroboskopen som jag har visat med elektron som åker på ner, och även Kodal Nord som är den person som utvecklar våra laser. Så tack så mycket för uppmärksamhet, och jag svarar gärna till många frågor. Ja, tack. Jag har nu fått en del upplevelser faktiskt på det här med lasrar och olika typer av nano och femtosekunder. Men nu är fältet öppet för er att ställa frågor till Ann. Så välkomna. Okej. Den sista bilden du hade, där du visualiserade de olika, tolkade rätt som att det var en atom och att de här ringarna du har där är skalen på atomerna. Nej. Så ringar har jag inte kommenterat. Normalt finns, man kan säga om det vore bara en atom och en attosekundpuls som då skulle inte finnas några ringar, och man skulle bara se en någon sorts moln som åker upp och ner. Men i själva verket jobbar vi med det kallas för attosekundpulståg, och jag kan visa ni har det, finns på bilden här. Ja, vi skapar inte bara en puls, men flera pulser. Och det här heter attosekundljuspulståg. Så det är tåg av, eller en sekvens som ni vill, av pulser. Det betyder att vi upprepar detta många gånger. Och i och med att vi jobbar inom kvantmekanik, vi lägger ihop amplituden. Och det gör att det kommer interferens. Så de här svarta ringar är interferens mellan ionisation på grund av flera attosekundpulser. Okej, så en puls är inte en frame, utan det är en mängd pulser i ett pulståg som då bildar en frame. Absolut, ja. Det är absolut rätt. Men sen det som man varierar mellan olika bilder, det är egentligen fördröjning mellan den här ionisation och
och laserpuls. Så man varierade precis i en stroboskop effekt att man varierar en del, då kan man fånga en snabb rörelse. Ja. Ja. Samma bild då. Varför är det mörkt längs med den horisontella axeln? Det är för att egentligen där skickar sina elektroner. Så det är elektroner, alltså de här ljus, laserljus här och där, de svänger i samma riktning så här upp och ner. Så betyder rörelse är verkligen i den riktningen. Och om jag går tillbaka till den tidigare bilden här, då finns det ingenting som emitteras här. Allt emitteras i den riktningen, men ingenting där. Och det är på grund av, det heter polarisation, riktningen av ljus här som är i den riktningen. Har jag svarat? Ja, så det är riktigt. Det är inget fel som vi gör. Det är riktig fysik. Ja. Går du att använda den tekniken ni jobbar med för att komma i ännu kortare pulser? Jag föreställer mig att man måste upp i högre frekvens på laserljuset i så fall. Ja, absolut. Helt rätt. Det är en sak kanske jag borde ha sagt. Låt mig säga det. Passa på att göra en fråga. Om jag kan ta den bilden. Ju fler moder här, eller vågor, man läggs ihop, desto kortare tidsintervall kommer att vara. Är ni med det här? Så för att få riktiga korta laserpuls, man måste ha många, många moder i det här kavitet. Så det heter bandbredd, en stor, många frekvens ska lägga ihop. Och för att få väldigt, väldigt korta puls, för att ha en jättestor bandbredd, då måste man börja från noll, men då går man till ganska höga fotonenergi, höga frekvenser. Och det är också en anledning därför vi är i det området XUV. Och om man vill skapa även kortare pulser, det har inte gjorts än, det är liksom nästa steg i forskningen, då måste man gå till röntgenområdet. Ja, det är bra ni har. Ja, jag är ganska stolt. Går det med den här tekniken att följa en elektrons rörelse vid fotosyntes? Ja, jag hoppas det. Det är det som är verkligen det är en riktning av vårt fält. Det är att titta på elektronrörelse i kemiska processer, därför att man har de här atomer som rör sig i molekyl, de rör sig mycket långsammare än detta, men när man har en kemisk reaktion eller fotosyntes, någonting sånt, då allting börjar allting med ljus, materia, växelverkan som är mycket snabbt, som är attosekund tidskala. Så det är en som är ett mål av den här forskningen. Det är att kunna mäta på den början på en kemisk reaktion eller fotosyntes, en sån process. Och sen eventuellt kunna faktiskt kontrollera. Om man kan mäta på någonting, då kan man även kontrollera processen. Så det är ett mål av det här forskningsfältet, absolut. Ja, tack själva.